Hejsan svejsan, det är Sari här ifrån Saris Stamping Studio och nu är det dags att visa upp lite nya produkter. Här är det 12x12 tums, det vill säga cirka 30x30 cm mönsterpapper ifrån Scrap Boys, House of Science kallar de detta. Och det är ju lite vintage stuk på det hela, romantiskt, blommor, klockor och lite allmänna mönster. Och sen finns det någonting ifrån Studio Light som de kallar för Ultimate Scrap Collection. Och då är det julmönsterpapper, dubbelsidiga. Också 30x30 cm ungefär. Här kan man få se lite grann hur det kan tänkas. Så det är liksom naturscener och det är vackert. Okej, jag börjar med det som kom in igår. Då är det en schablon ifrån Studio Light och det är Christmas Essentials-serien. Och den heter Slimline Background. Och det är ett härligt cirkelmönster som går in i vartannat så. Här har vi dem och det kommer att komma flera i den här kollektionen. Och då kan ni få en försmak på vad som kan tänkas komma. Den andra har jag här och den heter då Slimline Swirly. Sen är det något som de har kallat för Winter Mandala. Då är det en stansmalva jag kan se. Och sen är det Christmas Star Zigzag Card. Då är det sånt här flappkort som man kan liksom vika lite grann så att den blir lite mindre i full storlek. Och sen när man öppnar upp den så flappar den upp liksom. Så där. Och sen är det Circle Label. Circle Label som man skulle kunna nyttja för att göra till en julkula till exempel. Och sen är det Christmas Tree Folding Card. Och då viker man den enligt alla konstens regler för att få till ett kort som kan stå upp av sig själv. Och sen finns det en annan granvariant, 3D Theater Card kallar de det. Och sen finns det 3D House Love. Då kan man göra ett eget hus. Man får stansa ut den två gånger för att få till det med den. Så att man får till båda sidorna där. Ordentligt med flärpar så att man kan limma och tejpa fast. Och det finns tydligen ett hus till och jag vet inte om jag kanske inte beställer den eller om den kanske kommer sen. Hojta till om ni skulle vilja ha det lilla lägre huset också. Sen finns det då plåsterdekorationer ifrån Dutch Doobadoo och den heter då Plaster. Jag skulle kanske kalla det för en Band-Aid också. Och sen är det påfyllning utav snöflingeram, embossingfolden ifrån Nelly Snellen. Syns tyvärr inte jättebra här. Men där kan ni se detaljerna. Och så fortsätter det med lite emboss eller stansmalare från Studio Lights Christmas Essentials Collection då. Christmas Ball Shaker. Då kan man göra ett skakkort på något sätt. Det finns till och med små stjärnor som man kan stansa ut. Christmas Tag Shaker. Och det är samma sak där att du kan göra ett skakkort med taggen eller adressetiketten där. Och sen så kommer det en variant här som heter Slimline Birds. Och då är det fåglar på järnegskvist. Och så lite engelska texter till det. Och sen finns det Background Snow. Jag ska se om jag kan visa upp den här för att jag tycker inte bilden gör den rättvisa. Och inte heller exempelbilden för den är så himla mörk. Man får liksom inte riktigt fram detaljerna tycker jag. Men fin är den ju. Och sen är det då Slimline Poinsettia. Och då är det alltså julstjärna, stora stämplar. Och den är ju mycket, mycket enklare att se hur den kan tänkas bli. Och sen avslutar jag då Christmas Essentials-kollektionen här med Stitches Borders. Och här har man ingen kant som stansas av utan här kan man då mangla in mönstret i pappret så att säga. Och det är lite fint. Sen så kommer det marsvin ifrån Craft Emotion. Så här har vi det största marsvinet då. Hey there, what's up? Och den är så riktigt, riktigt stor. Men se så fint den kan bli när man färglägger den.
Och man kan då gömma den bakom gräs om det skulle vara så. Och då kommer den från Bugs 6. Och sen har vi då mindre marsvin här. 3 stycken i samma paket. Do I hear the fridge? Weak squad. From weak, weak, weak. Ja, de piper så, va? Jag hade ju en marsvin som man kallade för Mickey Mouse en gång i tiden. Och den var just så här, 3 färger. Och den här heter då också guinea pig är det, kallas den för på engelska då, va? Marsvinen här. Och då är det 3 marsvin även där. Och då kan man ju skapa sig en hel familj eller en stor scen. Kanske göra ett slimline-kort, vad vet jag. Och då återgår jag till Scrap Boys. 15x15 tums pappersblock. Kan jag passa på att bläddra lite grann i den då, för den är öppen. Då ska vi se om ni ser vad jag ser. Så det är lite manligt och grunge och lite steampunk och samtidigt lite vintage. Allt det där hänger väl ihop på något sätt. Så det verkar som att det är kanske 3 av varje eller något liknande här då. Om inte 4 av varje så kommer de i ordning så här. Det checkar med de här att de har faktiskt tagit vara på insidorna också. Så att det inte bara är ett tomt vitt papper, utan då kan man klippa ur de här. Sen finns det då Travelers. Resetema här. Inte värt att bläddra för öppet, för att då är risken att den spricker. Men jag visar upp lite grann i alla fall. Det är fint med det här tropiska, tycker jag. Och så är de också då 4 gånger, misstänker jag. Och sen finns det då 2 stycken sådana här block till. Och då heter de Pop-up Paper Pad. Och då är det House of Science. Och då är det liksom diverse dekorationer som du kan klippa ut. Eller jag tror inte att de är inte utstansade. Utan de är faktiskt, du får klippa själv. Jag trodde att de var utstansade. Så då är det en hel del. Alltså det här får man ju verkligen både romantiskt och manligt. Och vintage och shabby, höll på sagt, steampunk och så. Och sen kommer den med resetema också då. Pop-up paper pad. Så då är de inte utstansade. Jag får korrigera det i butiken. Och här är det resetema. Så då är det väskor och flickor. Och de är ju dubbelsidiga då. Så vill man då, så kan man ju vända på dem. Om man någonstans klipper ut dem. Försiktigt. Så de är alltså spegelvända på ena sidan. Eiffeltornet och kända turistorter och så då. Eller ja. Sådana här tecken för var man har varit och sådana här. Landsmärken kanske man kan kalla det. Och så kommer jag gå vidare då till Gummiapan. Gummiapan släppte ju en massa härliga stansmallar och några stämplar också förra veckan. Och då tänkte jag att jag visar upp de här. Här är det kanot. Och det som är det fina, så ni såg väl de fantastiska exemplen som till exempel Rebecca hade gjort. När man liksom får fram alla detaljer, hon hade skapat de här scenerna och verkligen tagit vara på Gummiapans både stämplar och stansmallar för att få till fräcka grejer. Och även 2 åror finns det med, eller paddlar, vad ska man kalla dem. Sen är det en rollator. Och sen är det grenar. Och då kan man ju sätta fåglar eller vad som helst på dem. Eller kanske hänga julkulor och sånt ur dem. Sen är det då filmkamera. Och allting hänger ihop. Det är ju smidigt då. Cirkuslejon. Det är ju cirkustema också här i. Så att det var både lite semester och fick jag känsla och underhållning. Och här är det film. Både filmklappa och filmrulle. Gammaldags. Härligt. Rullstol. Och den kommer i 2 delar så att du kan skapa lite dynamik i det hela. Och sen är det en solfjäder. Och sen är det då pins eller häftstift. Någonting som man sätter fast information med. På tavla, korktavla kanske. Och sen är det då en liten kanin. Och en cirkusdirektörshatt. Eller en trollkarshatt. Hatt och kanin kallas det i alla fall. Och sen en kameleont. Och då är det tält. Och sen är det då
motsvarar, alltså den spegelvända varianten till den tidigare som har först släppts i detta anteckningsblad modell 1 framsida har de kallat denna. Så se till alltså att du får med dig båda två om du skulle vilja ha en liksidig, eller så att både fram- och baksidan matchar med mönstret. Det finns ytterligare en, men jag tror att jag vet inte om man fick den andra här nu. Och här är det då filmremsa. Och då är det den som har flera rutor. Och enligt vad de visade såg och snabbt. Att man kan ju faktiskt riva av den här på välvalda ställen. För att få en lite mer shabby. Lite mer vintage stuk. Så här stökig sidu. Och sen har vi en lång filmremsa så här. Till slimline-kort. Och sen har vi ju det här trädet som de släppte. Och det är ju vansinnigt fint. Och tänk dig då bara att använda själva stammen som en jättegren. Det kan vara ju hur läckert som helst. Och sen så fortsätter jag med lite biljettstämplar. Och då är det två stycken stämplar i samma kit. Så då är det en vanlig biljett där. Och så lite annat mönster. Och här har vi med biotema. Och så är det x antal ord som du kan då mata in i själva stämpeln. Och passa på att kolla på den filmen. För de visar det väldigt, väldigt käckt knep. På hur du träffar rätt med motiven på rätt ställe. Och sen är det cirkusbiljett. Och lite diverse mönster. Sen är det en hund, en golden retriever. Och sen är det två påsar. Och sen är det en sån här hejande eller vinkande lyckokatt. Och sen är det då tebjudning med nudlar. Koi-fiskar kommer här. Och sen är det en träbänk med hjärta. Och tänk nu på att det som ni ser här, det blir tvärtom. Alltså det blir spegelvänt när man väl har stansat ute. Hundkoja eller hundhus. Hundkoja har de kallat det. Och sen kan det vara så att jag kanske ska flytta på den här lite grann då. Och sen är det en hundbenstag som man kan nog hänga någonstans. Och kanske skriva hundens namn på den. Och sen har vi de här teatermaskerna. Och sen är det cirkushäst. Och sen är det två stycken lådor. Och sen är det bambu. Och sen är det en liten luftballong. Och sen är det campingutrustning. Och sen är det regissörsstol. Och sen är det glasögon och läsk som man då hade förr i tiden på bio. De här 3D-glasögonen. Och sen är det sushi-set. Och då är det alltså för den som älskar sushi. Då är det även den här brädan och pinnar och allt möjligt med i den. Och sen är det då papperslampor. Och sista lådan här då. Då finns det en text här. Sol på nosen. Och då tänker jag de här hundarna då till exempel. Det kommer komma en hund till. Här har vi då cirkustält. Och sen är det vindsnurror. Och sen kolla in den här. Här har vi en tårta i x antal delar. Den är riktigt häftig alltså. Och sen är det en orkidé. Och sen har vi en sån här drake. Sagolik drake. Sen en tassavtryck. Himla käckt. För jag tänker att man kan göra egna stämplar av den här. Eller enkla med schabloner. Men också stansa ut. Här har vi en ryggsäck. Och så en cirkusapa. Och du kan sätta den på cykeln. Och sen kan du kombinera med mycket annat. Kolla här nu då. Fisk och fiskespö. Jag gillar saker med fisketema. Jag vet inte vad det är, men så jag tycker att det är häftigt. Sen har vi blommig kvist. Och sen har vi den här andra hunden, mops på svenska men pug på engelska. Och sen har vi hundbädd eller djurbädd. Och sen har vi en liten hund här också. En liten vovve. Den heter då liten hund faktiskt. Jag vet inte vad den här rasen heter, märket eller på sagt, men rasen menar jag givetvis. Tårtljus. Och sen var det ju ostbricka.
Och sen har vi då Clown Trio. Det var det jag hade i nyhetsväg just nu, vecka 30. Välkommen till Saris Stamping Studio. Hej hej!